1159 nu då. Eh, vi har fyra stycken där också. De är lite långa så. Eh, längre än andra i alla fall. Och många parenteser som ni ser också. Eh, och till exempel, vi har negativ eh, framför parentesen. Det kan vara problem för de som har inte kunnat hantera negativa tal framför parentesen. Men jag ska berätta hur det skulle gå till. Eh, har man negativ framför parentesen, antingen multiplicerar ni multiplicera in allting på varenda tal eller om det finns bara negativt så ändrar ni eh, tecken på alla termer inuti parentesen och samma väva där ni ska ta bort parentesen. Eh, så ser det ut här. 8x, som sagt, vi har bara negativ så vi kan bara ändra positiv 3x till negativ 3x. Och sen vi har positiv 2 där vi ändrar det till negativ 10. Eller lika med 15. När man har gjort det med parenteserna då är det fritt fram att köra. Förenkla, förenkla ekvationen Minus 10 är lika med 15. Det blev 5x minus 10 är lika med 15. Motsatserna som vi har jobbat hittills. Så det här är plus 10 därför att vi har negativt plus 10. Då har vi 5x är lika med 25. Och sen 5 vill bli, jag bli av med så dividerar jag båda led med 5 så blir det 1x eller lika med 5. I Binu då, det är negativt i förre parentesen. Så det blir exakt samma där också. Vi multiplicerar, eller om det bara är negativ, om det mer är mer än negativ, som i ser senare så kan vi ändra regler, reglerna sen också. Så samma vävan där, ska vi ta bort parenteserna. Vi har tio. Positiv 2x så blir det negativ 2x, negativ 4 blir det positiv 4 plus 3x skriver jag av och sen lika med 16. Förenklar jag då 10 och positiv 4 tillsammans summan är 14 Negativ 2x och positiv 3x. Summan är bara x är lika med 16 och sen vi har Positiv fjorton, motsatsen på den är negativ fjorton. Negativ fjorton. Så so har vi... Ja, det ska vara rätt. Så har vi x är lika med två. C. Som vi har sagt, det finns uh, två parenteser. En av dem är negativa. Så so, x ska bara rätta den här. 3z ja 3z plus 4 är lika med 7. Så det betyder att vi ska multiplicera in 9 till varenda term och även negativ 2 till varenda term. Då där. Där gör vi det. Så gör så här 9 multiplicerar med, 9, äh, med z så har vi 9z och sen 9 multiplicerar med negativ 1 så har vi negativ 9 så negativ 2 multiplicerar med 3z är negativ 6z Så negativ 2 multiplicerar med 4 är det negativ 8 är lika med 7 Förenkla ekvationen efter det. Så vi har positiv 9z och negativ 6z Det blir 3, positiv 3z och vi har negativ 9 och negativ 8 är negativ 17 är lika med 7 Motsatsen till negativ 17 är positiv 17 Positiv 17 Då har jag 3z är lika med 24 och sen z var ska vara ensam så dividerar jag det med 3 vänster och även högerled så z, här skriver jag här, är lika med 8 C och D är nästan lika. Eh, då är det mycket enklare för er. Som sagt, 2 måste vi multiplicera in i parentesen. Negativ 5 måste vi göra det också. Okej, okay, så blir det så här. 2 multiplicerar med x är 2 x. 2 multiplicerar med positiv 1 är positiv 2. Negativ 5 multiplicerar med x är negativ 5x. Negativ 5 multiplicerat med negativ 3 är positiv 15 är lika med 5. Förenkla, här har vi positiv 2x negativ 5x det är negativ 3x. Sen vi har positiv 2 och positiv 15 det är positiv 17 är lika med 5. Eh, motsatsen till 17 är negativ 17 eller minus 17 om ni vill använda det ordet så har jag negativ 3x Eller lika med negativ 12. Jag vill bli av negativ 3 så dividerar jag det med negativ 3 också. Negativ 3 båda led så har jag x eller lika med 4.